Men då fanns inte den här låten med. Nej. Fast den fanns, kan den man säga. Fanns. Jag skrev den faktiskt till det albumet. Och sen kände att jag kände först att den var inte tillräckligt bra, så jag gjorde inte klart den. Och sen så hittade min manager och sa att men kan inte du skriva klart den här låten? Det finns någonting i den. Och så började jag lyssna på den och så bara, men det kan stämma. Så skrev vi klart den, jag, Victor och Maria då, som skrev den. Och så kände jag bara när den var klar att det här är en singel. Astronaut. Måste vi släppa. Då fick den en framburen position istället. Det är underbart.